Välkommen till Rapport. Inom kort kommer besked om att Finland ställer sig till en NATO-ansökan. Det sa Finlands utrikesminister. Ni måste ta ett beslut. Ska ni vara in eller ska ni vara ut? Samtidigt men dra åt helvete, fin jävel! Källor som hävdar att Finland vi ska kommer att bestämma oss 2062! Då är ju ryssen död för fan om vi behöver inte gå med i NATO! Och för första gången ännu fler... Jag vill ju gömma som vi alltid har gjort! Bitkanal för helvete! Bitkanal! Ja, Finland förbereder en NATO-ansökan enligt den finländska tidningen Iltalehti. Lägg av! Äntligen! Lägg av! Äntligen! Kan vi göra det här mot oss? Svenskin fick kacka i kalsongren, blodin på tampongren, då finnen han sa nög. Nu lämnar vi Pelle och pjassaren hans, vi hittar nog hjälpena i någon instans. Ge bort Gotland och lämme Flemingsberg. Raj, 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 Flimpan is the place to die. Saknar den enorm bak ett Kalles kaviar. Ahlgrens bilar och en burk general. Vi ska dö på ungan till Stinger och Javelin. Svenne Banan får döps in till Brezhnev och Vladimir. Nej, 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 vi drar till Norge, de gillar ju oss. Om det inte går vägen så har vi ju hela Åland. Förstås, där ska vi shakea loss. Det är väl frilansgurka? Nöjer är slut på Paavo Väyrynen och hans gelikar. Och kommunistan som star och predikar. Inte kan vi svika vårt broderfolk. I ryss fast en nanny koka i oljun. Så är det då! Färdena! Vi ska dö på ungan till Stinger och Javelin. Svenne Banan får döps in till Brezhnev och Vladimir. Nej, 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 vi drar till Norge, de gillar ju oss. Om det inte går vägen så har vi ju hela Åland. Förstås, där ska vi shakea loss. Saknar den enorm bak ett Kalles kaviar. Ahlgrens bilar nå en burkgeneral. Äger inte samma sak med beluga kaviar. En ladda Samara och en burk från Azerbaijan. Ja men för fan fiffajsan, vi kan ju inte mena det här alltså. Fy fan vad beige alltså. Jensa! Jensa! Bark och saft. Vad fan ska vi göra?